Jag heter Petra Jordmark. Jag heter Nina Troeng. Vi ska idag prova den här banket här och åka lite skateboard. Vi brukar i vanliga fall åka i Stockholms skatepark eller Observatorielunden. Eller Björns trädgård eller i Skarpnäck. Humlan. Ja, eller lite andra ställen här och var. Inom skateboarden så letar vi spots. Vi har ju inget speciellt som är vårat, så vi tar det vi kan få eller hittar. Skateboardbanket. Det var bra underlag, en asmarrig curve här, men där får man inte skata på. Ja, och det dåliga var att den är lite smal, så risken är att vi fastnar, eller någon fastnar. Och vi har kommit fram till att betyget blir 3 av 5 hjul. Woo!